Han gjorde att du behövde... Nu ska du få läsa att man ser ett litet bock. Det är framme av bock. Här har man fått att lysa sina färger. Så är det här redan ut. Shoo-la-la, whoa-whoa. Fan vad tråkigt jag har. Jag ska typ tilla sig snart, Mixin. Eller så kommer hon hit, jag vet inte. Smaskens. Nej, men jag ska dra nu. Hej då!